Mölndalsån i Göteborg är kanske en av de viktigaste potentiella miljöerna som Göteborgs stad kan jobba med för att förbättra. För dels är det lokalklimat, biologisk mångfald, rekreation, hälsa. Man har liksom en jättestor potential att jobba med Mölndalsån och utnyttja det som finns där för att förbättra stadens miljö och människans miljö här. Så jag ser väldigt positivt på just att Mölndalsån finns här. Ja, nej, vi vill uppmärksamma Mölndalsåns stora värden och för en storstad som Göteborg. Det är ju ofta bortglömd miljö då, med ändå ett ganska rikt växt och djurliv. Här finns bäver till exempel, det är inte så många som känner till. Och lax som vandrar upp i de här miljöerna. Så det, för att de ska kunna bevaras så måste man ju vara medveten om det. Och även att man ska kunna utöka de här naturmiljöerna längs ån, mitt inne i staden då. Ja, i kanterna där jag tog, där det var pålat och där det liksom inte fanns så mycket växter och så. Eller död ved eller något som låg på botten. Där fanns det ju nästan inga djur. När man kommer sen lite längre uppströms i Mölndalsån här vid Ullevi, där är det ju mer naturliga stränder med mer växter. Och där var det ju väldigt mycket djur och även andra växtarter då. Så det var en väldigt rik mångfald i de här miljöerna då, som har lite naturliga stränder. Så man ser skillnaden väldigt snabbt. Trots att det är mitt inne i en stad så finns det då sådana hotade arter som är etablerade, som har funnits kvar här. Trots miljögifter och påverkan från staden. Och därför har man ju liksom ett ansvar från Göteborgs stad som äger marken här att bevara de arterna. Sen kommer det in även invasiva arter och de konkurrerar ju ut de naturliga arterna. De är oftast ganska så starka i sitt sätt att växa och ta över. Här i Mölndalsån har vi ju då vattenpest som är en art som sprider sig i vattnet. Och tar liksom över nästan i sjöar och sånt och slår ut andra arter. Den har ju kommit från akvarier som akvarieväxt och kommit in. Och där ska man också hålla lite koll på de här typen av arter. Och den sprids ju lätt via vattensystem och åar. Det man kan göra just för mångfalden, det är ju dels att man måste ha kunskap om vad det är för arter och vad de har för krav och så. Men om man från då som Göteborgs stad, de kan ju se till att man inte förstör stränderna genom att sätta sten och sånt här. Eller pålar, utan istället försöker ha naturliga stränder med träd och trädrötter och så. Det är bra, men även privatpersoner kan ju i sina trädgårdar eller så nära ån se till att det finns kanske vissa buskar som gynnar insekter och växter och så. Även ha en lite död ved och komposthögar och sånt. Där grodor och andra kan trivas då. För de kanske leker nere i kanterna på ån eller så. Och sen lever de kanske upp i trädgårdarna. Så det finns ju liksom ett samband hur man hanterar grönytorna i en stad. Thank you.